Det var på förmiddagen. Möttes av en kollega som sa att Stefan har ramlat ifrån en ställning. Jag var själv på väg ner till en skyddsrond. På vägen dit så ringde en tekniker som kör fabriken inne då och sa att det hade hänt en olycka och en kille från hamntjänst hade ramlat ner från en ställning. När jag kommer dit så ligger Stefan på marken och ambulanspersonal är på plats. Ja, och man, på ren svenska så har man skitskraj. Vad är det som har hänt? Lever han? Arbetskamrater, kollegor, alla var skärrade. Tog väl några timmar och överhuvudtaget smälta det. Det man minns från fallet, det var att jag skulle resa mig upp, ta med mig en planka för att leverera upp den till min kollega som står ett bomlag högre upp. Därifrån faller jag emellan, ner på backen. Livet innan min arbetsolycka, då var vi mitt uppe i renoveringar. Min sambo, hon var höggravid, hon var i den 8:e månaden. Jag hade min dotter på 3 år. Vi var ute och lekte ganska mycket och vi höll på mycket med vårat parhus eller vårat hus vi hade där ute på Orust. Det var som en vanlig arbetsdag. Man åkte till jobbet, det var inget särskilt den dagen. Vi träffas ju upp. Alla satt i samma lunchrum, vi dricker våran kopp kaffe och pratar lite. Får våran arbetsbeskrivning av vad vi ska göra den dagen. Vi får våra tillstånd. Vi åker till platsen, kontrollerar att allting står rätt till. Vi börjar med vår avspärrning. Vi gör vår riskanalys. Även tar ett litet snabbt beslut om vad vi ska utföra. Och hur vi kan utföra det på ett säkert sätt. Stefan på jobbet var ju en av de som var duktigast på att använda fallskydd. Och hade det även på sig på olycksdagen. Det börjar ju med att vi skulle börja med en ändring av befintlig ställning. Jag hade 2 kollegor som stod på ett bomlag högre upp. 2 meter högre upp. Vi skulle flytta de här plankorna upp till det, för vi skulle inte ta och riva. Vi skulle använda det här ställningsmaterialet. Det man minns från fallet, det var att jag först hade legat nere på bomlaget för att ta bort lite kila som håller plankorna på plats. Skulle resa mig upp, ta med mig en planka för att leverera upp den till min kollega som står ett bomlag högre upp. Därifrån faller jag emellan, ner på backen. Ställningslaget var cirka 1 meter under galvade balkar där uppe. Så han ramlar ju cirka 5 meter. Jag förlorade medvetandet, gjorde jag, i själva fallet, tror jag. Jag kan inte minnas någonting, utan jag minns att jag hade 2 kollegor som stod och tittade på mig och hjälpte mig. Vid själva olycksplatsen då, när jag kom fram dit, så var det ju Stefan och så med 2 teknikerna som var runt Stefan. Sen var ju väldigt mycket hamntjänstfolk då runt omkring, även andra människor. Jag minns att när jag sa till med hamntjänst, ni får gå in i kontrollrummet istället, vänta där. Och jag vet så väl att en kille sa, men det här är ju min kompis, jag vill vara kvar. Känslan när man har varit med om olyckan, när man låg där på backen, det var väl bara att man ville åka hem. Och att man kände sig som, man har gjort något dumt. Man känner sig liksom att det här är någonting, det här får du själv stå för. Så här får det inte ske liksom. Och varför händer det? Varför händer det just mig? Och då kom han. Som jag minns det så blev han liggandes ungefär så på marken här. Och troligtvis tror vi att det var här i denna balken som han krossade foten. När vi sedan landade på sjukhuset, då blev det ju allting så himlans intensivt. Det var ju det att det var ju så mycket folk. Det var alltså sjukpersonal överallt. Kollegor, familjen var det, mamma, pappa och min sambo. Alla var ju där och de stod ju och tittade på en, så man kunde ju inte riktigt liksom, man kunde inte göra så mycket. Man kunde inte röra sig ur sängen. Det gick inte på grund av skadorna, så man låg ju helt, man var ju utlämnad. De fick vara med egentligen fram tills tills de började ta bort alla grejer, för att de ville inte, för de visste inte själva, de såg det ju på en bild innan de tog av arbetsskorna eller stövlarna som jag hade den dagen på mig, för att se hur så pass sargad fotbrottet var då. Fotledsbrottet resulterade i en steloperation. Så man är ju alltid påmind om det varje dag, att man har varit med om en arbetsolycka. Till vardagen, hur pass man använder sina fötter, man använder sina ben väldigt mycket, mer än vad man tror. Det får man reda på när man har fått sådana här skador som man har fått. Man kan ju inte återgå tillbaka till sitt normala arbete som man hade innan arbetsolyckan. Man kan inte träna på samma sätt, för att lägger man för mycket vikt på det så kompenserar det på något annat ställe i kroppen. Hela händelseförloppet var ju inte färdigt under själva de här operationerna. Det skulle ju fortgå. Det tog ju nästan 3,5 till 4 år innan man var helt liksom, nu kan du göra så här, Stefan. Det var liksom, det tar så himla lång tid. Liksom att åka in och ut hela tiden, tillbaka, fram och tillbaka till ett sjukhus. Ja. Det funkar väl en par gånger, sen så blir det ju en vardag det med. Och när framförallt man får de här liksom komplikationerna, som är liksom, man ska göra ett ganska lätt ingrepp, kommer tillbaka 20 dagar senare, har världens sårinfektion. Och liksom, de öppnar ett plåster och det luktar liksom, det luktar dött på ren svenska. Det går inte att beskriva den doften. Och sitter man där själv och... herregud, hur fan ser jag ut? Vad är det som händer liksom? Bara ser hur benet har öppnat sig och där ur ligger världens infektion. Troligtvis, utan att veta säkert, Stefan hade ju fallskyddet på sig, men trots det så ramlade han ända ner till marken. Så troligen, säger jag, så var han, gjorde ett moment ifrån kroka ifrån ett till annat, och precis den lilla stunden som han var losskopplad faller han. Min sambo, hon var i den 8:e månaden när olyckan inträffades. Min son, han föddes ju ett par veckor efter arbetsolyckan. Jag låg ju på min avdelning samtidigt som min sambo låg på BB på Mölndal. De fixade så hon fick komma till BB på Mölndal då. Att varje dag är ny dag, man måste göra den så bra man bara kan. Inga genvägar. Även om det är pressat, för det är det ibland för alla på... Vissa dagar är lättare och vissa är svårare, så att man inte tar några genvägar, det är väl det jag tänker mest på. När det väl var dags för förlossningen så var det inte sagt att jag skulle få vara med från början, utan att jag skulle få komma efteråt, eftersom att jag låg ju jag kunde inte transporteras i en vanlig rullstol eller någonting. Jag hade ju sådana smärtor när jag skulle försöka resa mig upp. Så gick inte det för smärtorna tog över, så man svimmar ju av smärtorna. Så de valde att säga att du kan inte vara med på förlossningen, och det var ju ett hårt slag. Genvägar som man inte ska ta, det är väl om det är lite bråttom någon dag. Någon ska bara ha lite hjälp med någonting. Vi kanske kan göra det på ett muntligt, du kanske inte behöver ha alla papper och så, men... Då gäller det att stå på sig. Vi tar inga genvägar, utan nu gör vi det så som det ska göra, så vi kan stå för det. Men det var en som hjälpte mig där då, som kände dem uppe på BB, och då fixade de ett dubbelrum så jag fick lov att vara med på förlossningen ändå. Jag försöker alltid säga så här till när vi får nya tekniker, även gamla också, eller alla egentligen, även mig själv, att så fort du ska göra någonting så ska du alltid tänka framåt. Du ska tänka på vad du gör, när du gör det och hur du gör det. Så du är alltid säker på att du gör rätt. Det var en väldigt konstig situation var det, eftersom att det var ju fokus på två patienter, eller tre kan man säga. För mig, för min son som var nyfödd och för min sambo som låg i sängen bredvid. Men de gjorde det bra för oss under de förutsättningarna vi hade. Så vi fick bra support ifrån dem på Munlås sjukhus. De hjälpte oss för att få det att försöka få att jag skulle kunna vara med på förlossningen. Vi har våra rutiner som vi ska följa, och är inte rutinen bra så får man arbeta på att förändra rutinen. Man ska själv inte gå några genvägar, så det är det viktigaste. Och framförallt också då, vi som är äldre här, att man lär ut de nya som kommer rätt saker, så att inte ta genvägar där också. Olyckan har ju påverkat den väldigt mycket. Det är ju både det fysiska, att man inte kan göra samma saker som man hade gjort innan kanske. Man kan inte springa, man kan inte spela fotboll. Man kan inte vara 100% aktiv. Stefan som person är ju en lugn kille, stabil kille, glad, omtänksam, hjälpsam. Så i all bedrövelse så kanske tur att det var Stefan som råkade ut för detta. För han har ett sätt som person, så han har så bra förutsättningar som möjligt att ta sig ur detta. Tänk dig för. Du vet vad som kan ske. Och det är inte så roligt om det skulle hända. För livet skulle kunna stanna upp ganska fort. Skadorna blir väldigt komplicerade om man har turen att överleva. Det är inte alla som har den turen. Det är väl mitt starka råd till alla som tar sina genvägar.